Here awesome. Start röja grus. Yeah, we got his episode on night there. Riding. Carrot jumpers. What? Carrot jumpers. Put it there. Got it. Ja, etter... Yeah. Hva er det der? Etter... Den er show der. Ja, hva klikker det? Kan vi... En hund Etter där. creeper rancher. Det ligger en hund där. På jävla hund där. Ja. Sticka. Sticka. Grusser. Sticka. Sticka. Okej. Jag får besvärliga styre, det tyms mig. Carrot eats. Okej, jag ska... Jag har gjort det av backan när jag kvärs till. Jag fick en hund. Kinda hängt YouTube Gruston. Nej! Var väck! Levi! Du tänker på grus lite! Nej! Så där. Kan jag vet? Kom färg vet ett Jag har alltid färdig när jag ser pyramidna till. Det ser så pyramiden är. What the hell? Börja! Nej. Förra pyramid då? Så bara gräva ner i igen. Ordentligt anti. Att du inte... Wow, det. det är hetta blå. Nej, det är redstone silly. Färg, tja! Galle. Jag gör det. Jag är själva benchen här till. Jag är convinced. Kom här, Spang. Kom in i pyramidna. Det är inne. Ja, stund. Det är så ett annat namn här i. Åh! Ah! Should have known. Pyramid har fått där fett låt. Ja. Det är det vart rojero. What? Han kommer backa kött och bein ut där i. Kan jag göra så här fett när? Hur kan du veta? De vet vad du. Jag tog vatten på innan du gjorde det. Det är så här fett när. Här uppe. Jag vet inte. Kanske No. eller TNT? Nej, okej. I Det kan inte ut för att vi skulle ha allt nu. Och till hem. don't know. Hey, guess what? Jag först. Jaha. Jag först. Vilka? Kan jag komma att fiska från? The fuck? Så, Jag vet inte. från huggt det uppe? Vad är det tackar? Hej! Hennes! What the hell? What the hell? Så bara fisk kom upp här igen. Jag ska komma. Hitta! I can't handle this! Ah! Nice. Kan... What the? Ja, det är du. Ja, nej. Det bara... Och Jack Sundqvist. Hey, Nej. Är det? Wow! Sen är Jesper. Alltid om man får sådana fettler så tätt man är. Ja. Jag drivet det. Jag gick redan långt. Oh shit, hold Det är det! Hasman, it's okay. Ganska, kom on vad du vill. Jag har alltid här vi mata. Stå på mig. Nej, köpa nya, stupid. Jag kan inte men tänka över en stund. Jag ser inte stink. What? No. Ja. Jag var alltså flyer personer. Yeah. Oh nej. Nej, det sticker inte runt vi är freaking trauma vi är det coola. Okej, det var ett direkt kustländ i vatten. Jesper, så ta explosionen med Leo. Levi står akkurat kanten när jag spikar lej på bara. Och jag står hos ena punkten nu. Alltså, håller du inte där en ättervärd i slätt ner? En punkt. Och... Ja. Antar ju. Ah! Jag älskar jag. Nej, It was like the friends I never had. Or someone, det finns bakförs. Men så är man. Du. Ja.
setting. Men han var inte den stora skatten nu. Nej. Vad ska vi Det var vannan i färda som vi vet inte. Fattar inte. Fattar inte. Fuck det, du förtjänar några skatt. Okej, tid. Vi kunde förut av alla vägen. Det lär vara super adventures. Det är något på. Jag vet inte om jag säger något på. Jag hoppas inte. Vad kan du? Jag vet inte. Men det Simon, nu tar jag dig. Så nu brukar jag köra masken långt. Oh no! Hur är äldre att ta för det? I'm back from the dead! It lär du ett skelett all along. What a twist. Jag har alltid stjån något att äta. Du lever? Yep. En regelpunkter du brukte nere terrorstans du skulle gå hemma till in case of lever clone invasion, eh? Jag missed mig! Det var språngt det där inne. Wait för Turskis. Turskis night. Det är inte turkis. Boja nu. Hej är det ratte? Boja nu. Du är lite så ratte. Du sa ut som där ratte. Du är inte så säker honom. Jo. Jag klaffar eja och det var. Det spörs som jag kände jag inte klaffar eja. Okej. Så kallar jag Esper. Jag måste du kan präcka det på. Täcka den kullingen. Och köra den i lava nu. My god. Alltså förresten, de lava kommer bara nu. Jag vet inte hur de kommer inte bara inte igen. No mercy, son. Kom över. Alltså var det tillfälligt att det fick ett fine på ett att några gånger där ute. Lord Jesper faktiskt går stund vi är. Heja. Jag vet inte. Alltså. Hicka tror någon. Akkurst. Ska jag Jesper tinga gera. Okej. Gerda. Jag vet inte. Okay, I can't handle it anymore. Jag funderar på så. Jag vet inte så vi kommer bräcka det. Koka skelett. Oh shit, det är sampiskott. Esper, because I have koka skelett. Let's find out. Simon, sampis har klassande. Rätt. Jag står ju i kutchen. Sluta, Esper.